hundra tusen barn jag har. Faderullande, faderullande. Så då sjunger den för hela skolan. Och vissa killar började retas och så. Men vissa tjejer tyckte att man var gullig och sådär. Och sen den dagen visste jag att musikläraren hade kommit på vad som var min grej i livet. Och det var att stå på scen och sprida glädje. Och från den dagen så började jag jobba hårt och lära mig mer att stå på scen och ändå bli en etablerad sångare. Sen kom rap in i mitt liv. Så började jag rappa. Och jag håller på med boxning. Jag älskade boxning och boxades. Och så kom rap. Och så boxades och rappade lite. Sen gick jag till en fritidsgård. Och så frågade man, vill du inte rappa några sånger? Ja visst, så rappade jag mina låtar. Och så fick jag 600 kronor. Och då tänkte jag så här, shit. Jag sjunger några sånger, jag får 600 kronor. Och tjejerna tycker om mig. Men jag boxades hela livet. Och det enda jag fått är bara stryk. Så då bestämde jag mig för att börja sjunga. Och då och börja rappa. Och den vägen blev jag känd. Jag ställde upp i rappade överallt. Ställde upp på rappfesten, kom till er rappfesten. Och sen fick jag spela in skiva. Och det var bara bättre och större ställe. Just mer jag sjöng och rappade. Och det var så jag blev framgångsrik. Men jag tror framgångsknepet var att jobba hårt, repa mycket och aldrig ge upp. Man kan inte gå en genväg genom att man måste hela tiden träna och jobba hårt. Om du vill vara musiker så måste du träna varje dag och repa hårt. Så kommer du lyckas ändå. Men du kan inte fuska och tro att någonting ska hända eller någon kommer ringa dig. Du måste kämpa och jobba hårt. Även när du är känd eller har gått bra, så det är då jobbet börjar. För du måste jobba ännu mer och jobba ännu hårdare. Och det är det som... Man måste ha en vision. Ja, det är det som är nyckeln tror jag. Hårt arbete lönar sig alltid. Och det är det som är framgång. Och det är så jag blev framgångsrik och blev känd. Jag jobbade hårt. Och jag jobbade i restaurang, jag jobbade på skaleri. Men mellan alla tallrikar som jag diskade så rappade jag hela tiden. Och min pappa var lyckade på huvudet och förstod ingenting. Men idag så nu förstår jag att allt det här som vi gjorde, det blev någonting. Som han trodde inte heller på, men idag förstår han att det var större än vad han trodde att det var.